Episode 4, A New Hope. Chapter 3. Also, it's the spaceport. Oj, vilken konstig figur. Typ en snabel. Oj, där kom den musiken. Här är en double score song igen. Double score song. Det var så jag sa när jag var 7 år. Och vi kom till en double score song. Vi kollade på en bil, ett program ibland, om olika barn som hette... Den som hade gjort programmet... Alltså barnprogrammet... Eller programmet... Alltså serien hette Vara vänner. Och där hade de någon sån musik. Jag tyckte den var bra. Alltså jag gillar verkligen låtarna, jag sätter den i cover också. Alltså... Oj! Ah! Så låter när de dör. Vad är det mest för några? Förutom med det så har jag visat Emilia en video som är gjord av någon som heter Teriksson. Och det är en video som heter SJ Ånglok. Jag vet inte om du Teriksson kollar. Men alltså varför? Man ska inte. Men jag har kommenterat till henne att den är läskig. Och då svarade han som gjorde videon att det var lite mysigt och lite creepy. Så jag vet inte om du, Teriksson, kollar på detta. Men i alla fall så har jag gillat videon och visat den för den coolaste tjejen Emilia. Och för er som inte har sett den så är det en video där ett ånglok väldigt långt borta. Och sen hörs ledningarna närmare. Och så kommer det tåg väldigt långt borta, ånglok. Så kommer de närmare och närmare och närmare. Det är skitläskigt. Fast den är ändå bra. Alltså, ånglocket på Legacy of the Cover. Jag gillar verkligen dess ljud. Också. Jag tyckte det var asbra. Så ska vi inte ha... Oj! Bom! Lägg av! Jag har en grej vi kan göra. Nej, nu får du vara bra. Ingen.
vara här. Om jag ska skapa en ny YouTube-kanal så skulle jag vilja... Jag måste hitta ett bra konto till det. Mitt skolkonto funkar inte in. Så jag måste försöka hitta ett annat konto. Så för om det går så ska jag heta Oscar Reimers YouTube Gamings Z på den. För jag har lyssnat på... Alltså, Xmilsa är en YouTube-kanal. Där han lägger upp plattor som är gratis att ladda ner på Newgrounds. Och hans andra YouTube-kanal heter X... Han har en YouTube-kanal som heter Xmilsa. Hans andra YouTube-kanal heter Xmilsa Z. Förlåt att jag sa det till er i alla fall. R2D2, jag ska trycka på en knapp här. Till en dörr. Den har hört att den inte är viktig. Försöker här med en ökande klocka. Men den var asdålig. Poppa dig! Och efter den här... Så på engelska händer det lite som att de kommenterar, engelska kommenterar till mig, men deras konto försvinner, så kommentarerna försvinner helt. Jag känner många som har Basstone, Bassdrip, Trapdrip, Trapstar, massor! Men Trap Drip, Trapstar, Basstone, Bassdrip var det flera första. Alltså ni får sluta hålla på med detta. Snart blir jag helt galen. Men!
Vem gör sådant? Som att de kommer upp hit. Och en sån där trooper kommer hit. Jag vet inte ens vad den här heter. Alltså jag kan inte hålla på med det när de kommer i vägen. Jag måste upp hit. Har de tryckt på den knappen? Där bakgrunden. Oh shit, vem gjorde så? Jag fick högre farten sådär. Skulle gå över hit. Vad ska de här användas till? Vad är det där för tre hål? Nej, det här vill jag nog inte göra för det kanske kommer in. Men double score zone igen! Lägg av! Du får inte heller vara här. Mörknad. Vad heter de ens? Så det är väldigt bra musik i alla fall. What? Den går inte att förstöra. Oj, nu gick det att förstöra. Varför gick det inte nu? Där tror jag inte är någonting. Oj! Det känns som det kommer en sån där mörknad. Tycker det är väldigt gött när jag gör en double score zone.
en knapp. Undrar hur sån där locken gör. På soptunnorna. Jag... Ingenting. Oj, det var så lite. Ska vi inte... Eller så kanske de inte... Ännu mer såna. Oj, ger det ens för något? Och förresten med min TikTok så jag undrar varför jag hette skolruggaren tidigare, men sen bytte till Oskar Remer 27 med C. Det var för Isak hade skrivit skolruggaren åt mig. Men hans kompis Hugo hade sagt att runka betyder att pilla sig på snoppen. Och det... Och jag är ingen skolrunkare heller. Och då ändrade Hugo mitt namn. Och då sa jag till honom att jag skulle heta Oskar Reimers. Oskar XKX07 menar jag. Men Hugo skrev med C. Men det går inte att ändra från om 30 dagar. Så jag får nog ändra i juli i så fall. Det är C3PO som ska trycka på den knappen. Var är det någonstans? Men varför är du... Varför är du kvar där? Nej, jag måste ut här. Varför står du i väggen? Du skulle ju inte vara där uppe. Han går som så. Jag gillar verkligen den här TikTok-videon när jag dansar med de coola tjejerna och spelar in låten Deja Vu. Det är en asbra låt. Så jag hittade den på Hugos konto när han och Isak körde den. Och de dansade väldigt hårt. Och det tyckte jag såg också roligt ut. Men nu kommer en sån. Han hoppar in i den. Jag blir platt som en pannkaka. Men alltså, radioban säger bananpannkakor istället. Alltså, man brukar också säga maträttet till banan hela tiden. Men alltså, när jag var 7 år brukade jag ofta säga pasta. För det var det jag gillade mest. Men i mina serier, när han är 12 år, så säger han inte så mycket sånt längre, för han... Han har så tröttnat på det. Han har kollat så många kanaler och härmat dem istället. Som typ jag... Ibland brukar jag härma Stemsite. Och jag har alltid velat ifall han skulle kolla på min kanal, har jag sagt. Men ändå så bryr han sig inte. Jag fattar inte varför du gör Stemsite. Men jag hade fått något svar av någon annan än Stemsite. Och det var varför. Och jag svarade därför att jag är asbra och jag har frågat så många gånger, men han bryr sig inte. Åh, nu hoppar någon in i den igen. Men jag kan inte styra den så bra. Snälla! Men! Gå framåt! Så! Så. Mm.
dörren öppnades. Jag ska inte döda sådana för. Vad är det här? Oh, de kan inte gå. De där robotarna. Ja men. Så just nu kommer jag göra massa mer gaming-videos som jag gjorde tidigare för min. För kameran bara gick ut hela tiden till hemskärmen, men nu är det på gång igen. Woo! Nej men. Fan. Han dödar sig själv. Skulle han döda honom? Och nej, nu kommer han döda honom. Om han... Han dör själv. Två går i bitar. Det är han igen. Vem är det där? Wow! Ett mäktigt skepp. Han Solo. Ja, just det. Det var han som var han ensam. Det är inga robotar där ändå, så jag behöver inte döda dem. Här är en grön pil. Vi ska ut här. Lät som någon skrek. Det är så läskigt ljud. Wow, vilken konstig sten. Som har rötter på sig. Jag tycker det är väldigt bra grapples. Kolla på detta. Det är blommor. Jag skiter i de där grejerna som är här. Som den tittar. Men nu skjuter jag. Bounty Hunters. Det är lite som Bounce Bittos. En av mina favoritlåtar. Men jag brukar inte lyssna på dem så mycket nu. Jag brukar också lyssna på Dimma och Info 47. Men jag är inte klar med mina sådana videos med de plottarna. Just nu har jag kommit till Tinman's Heart. Men till nästa gång ska jag göra med Captain Appland. Jag tycker inte den är jättebra, men den är en av mina favoritplottar. Jag har ju lagt hjärtan på delar på mina sjukvårdar. Som jag visar det. Men sluta låta så. Men hur är Chewbacca Karen C3PO? Oj! Nej, det där vill jag inte ha. De också. Kommer jag skrapa mitt knä om jag gör det där. Jag kunde få lite annat väg. Sista på gången. Så vi ska dit. Thank you.
inte, men de låter ju inte så. De låter ju... Force. Vi måste ha sån här. Oj, där går. Det är väldigt jobbigt. Jag missade. Fast vi ska inte ta alla. Men det var en som kom väldigt högt upp. Det kanske var en. Wow! Jag är en stormtrooper! Kanske är sån lite. Stormtrooper? Vi måste göra så här. Kan jag inte skjuta dem på insidan? Kan jag inte skjuta dem på insidan? Ät inte mig! Oj.
Som spränger planeter. Han såg det. Så jävla gött. Tog på fel.